Hej, jag är Jessica, bibliotekarie på Högskolan Väst. I den här filmen så ska jag visa en systematisk sökning i PubMed och berätta lite om den här databasens bra och användbara saker. PubMed är en medicinsk databas som är fri att söka i för alla, men tillgången till fulltext, det vill säga artiklarna i sin helhet, beror på vilket bibliotek du är kopplad till och vad ditt bibliotek har för prenumerationer gällande tidskrifter. Vi tipsar om att söka fram PubMed via bibliotekets webb, för då får du kopplingen till de fulltexter som biblioteket har tillgång till. Och den här guiden gäller dig som är student på Högskolan Väst och ska skriva ett examensarbete inom omvårdnad alternativt vårdvetenskap på C eller D-nivå. I den här sökningen som jag ska genomföra kommer jag att använda sökord. PubMeds sökfunktion har utvecklats på så sätt att den även hittar ämnesord åt mig när jag söker med sökord. Jag ska visa lite längre fram vad jag menar. Vi börjar. Jag befinner mig på bibliotekets webb. Jag klickar på databaser. Går in på P. Och klickar in på PubMed. Och här har du sökrutan och deras första sida. Jag kommer göra en sökning där syftet handlar om ungdomars erfarenhet av att leva med högt blodtryck. När vi ska göra en systematisk sökning så väljer jag att gå in på Advanced. Här finns en sökruta. Här finns något som vi kallar för Querybox. Den ska vi använda när vi ska göra den här systematiska sökningen om en liten stund. Och här under kommer vår sökhistorik och byggas. Jag börjar att skriva hypertension. Och klickar på add och klickar på sök. Och jag får en träfflista på drygt 600 000 artiklar träffar. Därefter skriver jag adolescents och stava rätt gärna. Databaserna är ganska känsliga. Adolescents, jag klickar på sök. Därefter suddar jag och skriver experience. Klickar på sök. Och får ett gäng träffar. Nu har vi tre sökningar med tre olika ordbegrepp. Hypertension, adolescence och experience. Jag ska även söka nurse. Vi befinner oss i en medicinsk, relativt medicinsk databas. Det finns alltså även omvårdnadsartiklar. Men för att verkligen fånga dem så lägger jag till ett omvårdnadsord. I det här fallet nurse. Det går också bra att söka med care eller caring. Nu har jag gjort fyra sökningar med fyra olika ord. Men vart finns de då? Jo, de ligger här i advanced. Ser ni här i sökhistoriken att det har kommit upp hypertension, adolescence, experience och nurse. Här vill jag göra er uppmärksamma på det här med att vi inte behöver välja ämnesord i PubMed. När jag klickar på details vid varje ord. Ser här de här pilarna. Så kommer jag att se vilka ord PubMeds sökfunktion hittat åt mig när jag sökt ett enstaka ord. Under nurse så ser ni att det blir nurses. Här tappar PubMed apostrofen. Nurses som ämnesord. Nurses i alla fält. Eller nurse eller nurses. På experience sker ungefär samma sak. Den letar och berättar. Under adolescence så får vi fram lite olika. Vi får även adolescent som mesh-term, alltså ämnesord. Och motsvarande händer på hypertension. Hypertense or hypertension som ämnesord. Eller hypertension som ett sökord. Eller hypertensions i alla fält och så vidare. Ni ser att PubMed hjälper mig att bredda. Jag behöver varken trunkera eller använda ämnesord i det här läget. Gör så att jag stänger dem här igen. Det kan vara bra att använda details för att få en känsla för vad hände med mina ord.
Nu ska vi lägga samman de här fyra olika orden. Genom att klicka på de tre prickarna här under Actions så ska jag nu välja de ord jag vill söka tillsammans. Första gången väljer jag Add Query. Jag klickar här på Hypertension med prickarna. Add Query. På nästa ord klickar jag även på prickarna. Tar Add with And, för jag vill ju ha Hypertension and Adolescence. Add with And Experience. Add with And Nurse. Under tiden jag håller på att klicka på de här Add with And, då byggs min söksträng kan man säga här uppe. Och så klickar jag på sök. Nu har jag 27 träffar. Nu ska jag göra avgränsningar. I PubMed är de vanligaste att avgränsa med år och engelska. Och om jag är van, eller om du är van vid signal och letar efter utanför peer review, så finns det inte någon sån avgränsning i PubMed. Om du behöver ta reda på om artiklarna är granskade, det vill säga har genomgått peer review, är tipset att söka fram de tidskrifter artiklarna är publicerade i och undersöka om tidskriften använder sig av peer review eller inte. Här gör jag avgränsning med år. Jag tar tag i markören här vid 1977 och drar fram till 2013. Då försvinner ju de äldre artiklarna. Engelska väljer jag lite längre ner. Just nu syns inte det här. Då får jag klicka på Additional Filters. Jag klickar på Språk. Jag klickar för engelska och tar Visa. Då lägger den sig här som ett val och jag klickar i engelska. Det finns andra avgränsningar att göra och det får ditt syfte avgöra vilka du behöver använda. Nu har jag 8 träffar kvar som ni ser här. Först en väldigt lång träff med väldigt mycket människor. Det skulle kunna vara ett konferensbidrag som vi har hittat. Men sen kommer vi till lite mer nätinformation här. Om det är så att det verkar vara användbara artiklar i den här sökningen så behöver jag nu göra ett systematiskt urval av artiklarna. Utifrån syftet som jag har med mig läser jag titlar, väljer de titlar som passar. Därefter läser jag abstract på de titlarna som verkar passa. De abstract som passar väljer jag att fortsätta ta med mig i mitt läsande. Och de artiklar där abstracten var okej, där läser jag artiklarna. Förhoppningsvis kan jag välja några artiklar till mitt resultat som då svarar på mitt syfte. De artiklar som jag väljer, möjligtvis väljer ur den här sökningen, de ska jag ju också granska med hjälp av de granskningsmallar som du har på ditt program eller på din kurs. Vi klickar in på en artikel. Vid varje artikel också då så ser du information om artikeln. Och när vi har klickat in här får jag ofta ett abstract. Det ser ni här. Jag kan scrolla lite längre ner och få inspiration på liknande artiklar. Jag får reda på vem som har citerat den här artikeln eller refererat till den. Och jag får också upp ämnesord för artikeln. Och de här orden kan jag använda om det är något att ha för att bygga vidare på min sökning. Den här första sökningen är inte säkert att det blir den bästa. Utan det kanske vi kommer att jobba vidare med sökningarna, lägga till andra ord, ta bort en del andra ord, övriga ord. Jag scrollar upp igen. Här till höger så har du fulltextlänkning, alltså för att få hela artikeln, och den behöver vi ju om vi ska kunna läsa hela artikeln till vårt arbete. Vi har också en cite-funktion. Det vill säga här får du en grund till hur referensen ska se ut. Här behöver du alltid kontrollera så referensen är korrekt och jämför då med mallarna i vår APA-guide. Om det är så att du, jag backar till träfflistan, i den här sökningen kommer välja och använda artiklar till ditt resultat, då ska du spara sökhistoriken. Den ligger än så länge långt upp under Advanced. Och det är ju den här informationen du också ska föra in i en tabell. Sökhistoriken ser ut så här. Sökning 1, hypertension med så många träffar. Sökning 2, adolescence.
med de träffarna. Sökning 3, experience med nästan 1 miljon träffar. Och nurse 421 000 träffar drygt. Jag lägger ihop dem med and och gör avgränsningar och får 8. I den här sökningen kan 8 upplevas lite som träffar. Och här är mitt nästa steg att leta efter synonyma ord på framförallt adolescence och experience och bilda sökblock med år för att bredda min sökning samtidigt som jag håller kvar fokus. En blocksökning med experience skulle kunna bli experience or perception or attitude or feeling. Alla de här orden har ju något med upplevelse att göra. Den systematiska sökningen tar lite längre tid att genomföra, men du vet vad och hur du sökt på ett sätt som du kan visa för andra. Systematisk sökning är ett lite mer vetenskapligt och akademiskt sätt att söka. Det systematiska urvalet därefter gör att du har mer koll jämfört med om du enbart väljer artiklar lite hur som från en träfflista som är osystematiskt sökt. Om du har mer frågor och funderingar så kontakta oss gärna på biblioteket. Ansvarig för den här guiden är jag, Jessica Thorn, snabela.hv.se, bibliotekarie på Högskolan Väst. Lycka till!